En ny rapport som blev presenterad idag visar att Norge manglar beredskap mot idiotiska yttringar som blir skrivet på internet. Per idag ser det fritt fram för idioter i regering att skriva idiotiska Facebook-meldingar. Han har i flera år forskat på näthets. Idag la han fram rapporten som visar att Norge manglar verktyg för att förhindra hetsing i nya skumla medier. Det nya nu är att hetsen är på internet och då uppstår det som vi kallar för netthets. Och det är ju det statsministern har uppfordrat till att ta på allvar. Så inte vanlig hets alltså? Nej, det har vi alltid haft, så det trenger vi inte ta på allvar. Netthets fungerar på den måten att en idiot kopplar sig på en enhet med internettillkoppling och skriver in en idiotisk yttring. Mottakaren för hetsen läser meldingen och pressen omtalar hetsen som netthets. Jensen tror inte Hadia Tajik är det sista offeret för netthets i Norge. Alltså med den utvecklingen som vi har idag, hvor alla har smarttelefoner och utbyggingen av 4G-nätverket, så fryktar jag att vi kommer att se mer och mer av netthets i framtiden. Så minister i regering kan för exempel skriva på internet att Hadia Tajik en muslimsk far som ödelägger norsk kultur? Ja, absolut, absolut. Men kan man skriva att hon står och tissar? Ja. Och att hon likar att ligga med Jonas Gahr Støre och få uäkta norska barn som bara spiser det gula i skolboll? Ja, alltså, hvis man menar slike ting så vill det då bli synlig på detta, ja. Absolut. Så spørs det då om framtiden vill bli god eller dålig. Och reporter Sturlevik Pedersen, du befinner dig nere på Telenors serverpark på Fornebu. Hur är netthets-situationen där du är akkurat nu? Det är alltså på dessa serverna rätt bak mig här att de hatefulla yttringarna strömmar in från alla kanter av FAP. Och jag är med mig Ingrid Fjällstad som är säkerhetsansvarig vid serverparken. Kan du se nøyaktig hur hetsen går igenom? Ja. Det är genom dessa ledningarna här att informationen spreds vidare ut i Norge. Och är det bara netthets som kommer igenom dessa ledningarna? Nej, det är allt möjligt. Det är netthets, men det är också hyggliga statusuppdateringar om vädret och likes. Men kan det vara likes på netthetsens kommentarer? Ja, det kan det. Ja, som vi ser här är det fritt fram. Det är inte några filter som skiljer netthetsens meldinger från andra meldinger. Men Fjällstad, är det fara för att vi kan bli rammet av netthets när vi står så nært? Nej, faran ökar inte ju närmare man är. Så det är inte någon poäng med dessa brillorna? Nej. Inte någon poäng med dessa brillorna alltså? Då måste jag känna mig och räcka butiken så jag kan få dem byttet. Tack till dig, reporter Sturlevik Pedersen och nyhetsredaktör här i 5080 Nyhetskanal, Per Myhren. Du får duga som expert i den saken. Tusen tack. Är det för att jag är smart eller är det för att du inte fick tag i andra som kunde ställa upp? Nej, bara för att jag mötte på dig i gången. Okay. Men när vi vet att norska politiker har blivit rammet av netthets från medlemmar i den norska regeringen, kunde vi då vara säkra på att vi ikke kan bli rammet av fientlige grupperinger i utlandet? Altså, det kan vi jo ikke være sikre på. Altså, vi vet jo at ISIL, de har jo rettet netthets mot vestlige mål tidligere, og dersom de retter seg mot Norge, så kan det fort smelle her. Og de har teknologien og kompetansen til å treffe mål i Norge? Uten tvil. Altså, hvis disse gruppene her bestemmer seg for å trykke like på hatefulle videoer på nett, så er det lite vi her oppe i nord kan gjøre for å forhindre det. Tidligere journalist Hans-Wilhelm Steinfeld, han var på Aktuelt på NRK 2 tidligere denne uken her. Ta en titt på dette. Hans-Wilhelm, mitt spørsmål var, hva gjør du med oppslutningen om Putin? Jeg svarer at de vet ikke helt hva som venter dem, men det er ikke dermed sagt at det er fritt vilt for KGB-major Putin. Les David Faber, Munich, London, 2009. Sjokkerende lesning. Et øyeblikk, Julie Wilhelmsen. Du må ikke tåle så inderlig vel den urett som ikke rammer deg selv. Ja, är det någon fara för att du kan göra detta på internet? Ja, det är det som är så farligt. Alltså nettet ger böller möjlighet till att uppträda som böller på nät. Ja, då tar vi en liten paus här på 5080 Nyhetskanal och när vi kommer tillbaka så kommer Vidar Lønn Arnesen för att advara mot att netthetsen rammar allt för få av de över 60.